Jag heter Sanna Lundberg och är läromedelsutvecklare för Fordons och transportprogrammet. I den här filmen får du en kort genomgång av innehållet i Navet Fordonsteknik. Navet Fordonsteknik är ett läromedel för kursen Fordonsteknik Introduktion. Läromedlet innehåller både faktatexter, teoretiska övningar och självtest till kursen. Utöver detta finns en stor mängd foton, illustrationer och filmer som hjälper till att konkretisera innehållet. I lärarmaterialet finns en hel del extra material, såsom till exempel PDFer med kursprov. Detta är Navet Fordonstekniks startsida. Nu går vi vidare till innehållsförteckningen. Du kan välja att se innehållsförteckningen som en kortvy eller som en klassisk listvy. Elevmaterialet består av tre huvuddelar, texter, övningar och självtest. Faktamaterialet är indelat i 16 avsnitt. Här finns all information eleven behöver för att arbeta med läromedlets övningar. Nu går vi in och tittar på en artikel i ett avsnitt. Här finns förutom texter även foton, illustrationer och filmer som hjälper till att konkretisera innehållet. För att eleverna ska nå kursmålen behöver utbildningen innehålla både praktiska och teoretiska moment. Därför baseras övningarna i de allra flesta fall på praktiska övningsmoment som eleven kan träna på i skolans verkstad eller på APL. Samtidigt är det viktigt att bygga en teoretisk bas kring den praktiska uppgiften. Därför innehåller en övning både en praktisk del och en teoretisk del. De praktiska delarna av övningen finns i ett tryckt häfte. De teoretiska delarna av övningarna är de som ligger här. Nu går vi in och tittar på en övning. Varje övning har mål som kan användas för att introducera övningen och för att utvärdera elevernas arbete. Den teoretiska delen av övningen är sedan indelad i tre nivåer. I första nivån har alla övningar automatisk rättning. Eleverna måste svara på alla frågor innan övningen kan rättas. Den andra nivån består av två övningar. Den första består av frågematematisk rättning och den andra övningen är frågan där eleverna behöver skriva in ett lite längre svar som sedan skickas till läraren för bedömning. Den tredje nivån består av en övning. Den har färre frågor och kräver mer analys och slutledningsförmåga. Även här skriver eleverna in ett lite längre svar som sedan skickas till läraren för bedömning. Eftersom övningarna baseras på praktiska arbetsmoment och inte på faktatextens avsnitt innebär det att övningarna inte följer faktatextens ordning. Det innebär också att eleven ibland måste söka information i flera textavsnitt för att lösa uppgifterna i en övning. Till varje övning har vi här lagt in länkar som eleverna kan använda sig av för att komma till ett relevant textavsnitt. Ett enkelt sätt att arbeta med övningarna är att använda funktionen Delad vy. Du delar först vyn här i innehållsförteckningen och så väljer du att arbeta med övningen till höger. Sedan kan du antingen använda dig av länkarna för att hitta rätt information till att svara på övningen eller så kan du använda dig av innehållsförteckningen eller sökfunktionen. Sedan kan du stänga ner delad vy här uppe i hörnet. Varje övning har också ett självtest som eleverna kan använda för att följa upp och utvärdera arbetet. Självtesten ger dig också en dokumentation och möjlighet att se vad som eventuellt bör kompletteras för just den eleven. Testen består av tio frågor och rättas automatiskt. Frågorna slumpas så att eleverna kan göra testen mer än en gång utan att få exakt samma frågor. I lärarmaterialet hittar du information om hur läromedlet är uppbyggt och hur det är tänkt att man ska arbeta med det. Här finns även en förteckning över hur övningarna svarar mot ämnes och kursmålen. Det finns också pdf-er med kursprov. Kursproven är indelade i tre nivåer på samma sätt som övningarna. Nu har du fått en kort genomgång om navet fordonsteknik. Avslutningsvis vill jag påminna om några saker du inte får missa när du arbetar med navet fordonsteknik. De teoretiska övningarna är indelade i tre nivåer och till varje övning finns det tydliga mål och ett efterföljande självtest. Förutom text, bild och övningar finns det även filmer i elevmaterialet som hjälper till att konkretisera innehållet. Och missa inte möjligheten att arbeta med text och övningar i delad vy. Lycka till!